Hej, hej, här står jag och spritar händerna. Jag tänkte att vi skulle prata om Zoom idag. Och allt du behöver veta för att klara av att hantera Zoom i din vardag. Och vi börjar ju förstås med den där knappen, nytt möte, den orangea. Den kan du klicka på för att snabbt och lätt starta ett nytt möte. Men har du observerat den lilla pilen bredvid där? Om du klickar på den, då kan du också kryssa i att du vill använda ditt personliga mötesrum när du klickar på den orangea knappen. Så vad är då det? Jo, det är en länk som ser likadan ut varje gång som du helst enbart ska använda internt med studenter och kollegor. Och där du kan bestämma en del av länken hur den ska se ut. Och det gör man genom att du går till Zooms hemsida som ser ut så. hkr-sc.zoom.us. Och där loggar du in och hittar personal link, inställningar för det. Och då kan du sätta en egen länk till ditt personliga möte. Jag har bara satt mitt namn här på slutet. Man kan ha punkt emellan eller något sånt. Jag valde bara att ha det så snabbt och enkelt. Och den här delen av adressen kan man inte ändra. Så att här kan du fylla i. Och när man klickar på Save Changes så kommer den säga till om det är taget. För det måste vara unikt. I så fall får du prova någonting annat. Och hur gör man då för att ansluta till ett möte? Jo. Oftast är det så att ska du vara deltagare i någon annans möte, då får du en länk, oftast via mail, och du klickar bara på länken precis innan mötet ska starta, eller den givna tiden, och då kommer du in till mötet. Om du ska ansluta till en kollegas, sådär, rakt upp och ner, då kan du klicka på anslut, och då kan du ta... Om du vet kollegans personliga möteslänk, då kan du skriva in det sista på den länken. Man behöver inte skriva hela, utan sista delen av länken. Och sen kan man klicka join där. Så att jag råkar veta att min kollega Åsas länk till sitt personliga möte ser ut så. Förutsatt att hon har startat det då, så kommer jag att komma in till hennes möte. Men om man själv har startat ett möte, hur kan man vara säker på vilket rum man befinner sig i? Det kan vara lite jobbigt att känna sig osäker på det. Jo, längst upp inuti ett startat möte där du är värd, där har du den här lilla symbolen. En grön liten sköld kan man säga. Om du klickar på den så ser du vilken länk mötet har. Så i detta fallet är det min personliga möteslänk som har kommit upp här. Så det kan vara bra att veta. Den lilla gröna skölden. Om man ska ha ett möte på en given tid tillsammans med externa deltagare. Då rekommenderar jag dig att du schemalägger ett nytt möte. Och där du kanske inte bör använda din personliga möteslänk. Utan istället låta Zoom slumpa fram en länk med massa siffror och bokstäver. Och när du klickar på den så får du också skriva in ett passande namn för mötet och datum och tid här uppe. Och där ser man att den kommer att, det ska vara ikryssat här, att den kommer att generera en automatisk länk, en slumpmässig länk som du kommer att få när du har tryckt på save här nere sen. För ett sådant möte så kanske det kan vara idé att skruva upp säkerheten lite. Och då kan du antingen sätta en lösenkod eller använda dig av ett waiting room, ett väntrum. Eller faktiskt ha båda grejerna igång. En lösenkod är helt enkelt en kod som du väljer där du måste i förväg skicka till alla deltagare som du vet ska vara med i mötet. Och då måste du skriva in den lösenkoden för att få komma in i mötet. Ett väntrum är... ganska mycket som det låter. Ett extra rum där man först som deltagare kommer. Och där du som värd måste släppa in deltagarna efterhand. Och antingen kan man släppa in dem en och en eller flera stycken samtidigt.
längst ner så kan man nämna, eller man kan ta med en kollega som alternativ värd. Det är bara att söka på namnet där och sen så kommer det upp en kollega som man klickar på. Alternativ värd är enbart för, vad ska vi säga, om du skulle vara sjuk till exempel, då kan den alternativa värden starta det här mötet för dig. Men du kan inte, man kan tänka sig att man kan överlämna värdskapet till någon annan så att jag själv kan starta ett annat möte eller att jag själv kan delta i ett annat möte. Det kan man tyvärr inte, utan i och med att detta är ditt rum som du har schemalagt så kan du antingen vara med eller din alternativa värld, men du kan inte vara med i ett annat rum. Det är viktigt att komma ihåg det. Det kan vara bra att hålla sitt program i datorn uppdaterat. Och då kan man klicka på sin lilla profilbild som finns där. Jag har till och med lagt in ett eget foto. Och på check for update som vi har där. Och då får man reda på om man kan uppdatera sin version. Nu kommer vi till knapparna inuti Zoom. Som sitter nere här. Jag visar dem lite sådär pö om pö. Jag vill inte visa alla på en gång. Men de första man får se, det är ju den här med mikrofonen och kameran. Så där så stänger man av på sin kamera. Men det kan också vara bra för dig att veta att pilen där och där kommer du till inställningarna för kamera och ljud. För när du kommer, när du klickar här på mikrofon så kan du också då välja vilken mikrofon du ska använda och du kan välja vilken högtalare du ska använda. För det kan ju vara så att en deltagare kanske inte hör dig eller du hör inte deltagarna. Då har du alltså fel val här under. Oftast är Zoom väldigt bra på att välja själv, men det kan vara bra att veta att det är där man går ifall det inte funkar. Den är också bra att du kan testa ditt ljud. Du kan prata in i mikrofonen och sen så får du höra hur andra kommer att höra hur du låter. Vilket är väldigt praktiskt. Och när det gäller kamera så väljer man kamera under här. Och sen finns det lite andra roliga saker som att man kan byta sin bakgrund och använda lite roliga videofilter och så. Det där, om det funkar eller ej, det beror lite på vad du har för typ av dator. Hur bra datorn är med sitt grafikkort och så vidare. Men det är fritt fram att testa sig. Testa sig där. Just det. Den här knappen, Security, in i ett möte. Den har du också som värd och där kan du stänga av vissa standardbehörigheter för deltagare. Som till exempel att de inte kan sätta igång sitt ljud ifall du stänger av det. Att de inte kan byta sina namn. Att de inte kan chatta. Eller att de inte kan dela sin skärm. Så att här kan du stänga av behörigheterna. De här är som standard alltså på. Sen kan du också i ett pågående möte stänga av eller på väntrummet. Om du vill använda det eller du kommer på att nej, det skulle jag inte använda nu. Jag ska bara låta dem komma in. Då kan du kryssa bort den bocken där. Och högst upp finns en ytterligare en säkerhetsgrej. Att du kan låsa ditt möte helt och hållet. Att det inte är möjligt att komma in. Att det kan inte komma in någon mer än ni som är där. Huruvida du tycker att du har användning av den, det får du själv avgöra. Sen har vi den här knappen som ju är den som man använder för att visa någonting. För att det ska hända någonting mer än att man bara sitter och tittar på varandra. Man kan dela ett dokument eller någonting som man har i sin dator då. Och här är det jättebra att veta skillnaden på att dela sin skärm som heter screen. Eller att dela något av de fönstren man har öppna i datorn. För om man delar sin skärm och sen så går man runt och har sin skärm delad så kanske man går in och tittar på sin mail. Går man till sin kalender eller vad man än gör och sen så är plötsligt så är man inne med sitt bank-ID på sin bank. Ja, men då ser alla deltagare vad du gör. Jag rekommenderar inte dig att
pilla med BankID under ett Zoom-möte i och för sig. Men du ska veta att när du klickar på den så visas allting som du gör. Så skillnaden mot att klicka här, mot att klicka något av de här, är att här nere så visas enbart det som är öppet. Till exempel ett dokument, i det här fallet PowerPoint. Så om jag väljer den specifikt och sen klickar på Share, har vi där. Då är det enbart PowerPointen som visas. Oavsett om du hoppar in till din mail och kollar på någonting sånt. Det ser inte deltagarna i så fall när du har delat något av de här fönstren här nere. Jättebra, kommer jag ihåg. Sen finns det att du kan Share Computer Sound. Det är om du har något ljud, du kanske har en film du vill visa. Då kan du kryssa i den för att deltagarna ska kunna höra ljudet från din dator. Den är inte på som standard, i och med att om det kommer ett mail under tiden som du presenterar så kommer det ju plinga till varje gång, så att det är därför den är av som standard. Den här är bra när man ska visa en film. För den gör i och för sig att kvaliteten på filmen går ner lite, men det gör också att det är mindre risk för att den hoppar när den visas. Så detta är den fliken här som heter Basic. Om vi går in på den som heter Advanced, då har vi lite andra möjligheter här inne. Vi har någonting här som heter PowerPoint as Virtual Background. Det är att du kan visa dig själv. Du kan projicera din egen bild framför din PowerPoint, precis som jag gör här. Om din dator klarar av det. Däremot så kan du inte använda animationer som jag gör just nu när jag är i vår studio. Och så finns den här, kan vara bra att veta också, att du kan dela enbart ljud. Till exempel att du vill spela upp lite bakgrundsmusik i Zoom-rummet under tiden ni kommer igång. Men att du då inte delar något synligt utan enbart musik. Och så kommer vi till spela in. När du spelar in så ser alla andra att du spelar in, så att det är en väldigt god idé att berätta det i förväg. Så att de som verkligen inte vill bli inspelade, att de i alla fall får chans att stänga av sin kamera till exempel. Men när du klickar där så kan man ju undra, var sparar Zoom de här filmfilerna? Vad händer med dem? Och det kan vara väldigt svårt att veta, för att det är kryptisk mapp som är långt ner och svår att hitta. Men om du återigen klickar på den där skölden, kommer ni ihåg den, i rummet som fanns, och sen så klickar ni på kugghjulet, så kommer man till inställningar. Och under inställningar som heter recording så ser man inställningar för var Zoom sparar filmfilen. Och den sparar alltid filmfilen efter mötet är slut. Inte under tiden. Så att den gör det efter avslutat möte. Så här kan man klicka på open för att hitta var någonstans den har sparat alla föregående inspelningar. Man kan också ändra plats för det om man vill. Ni kan också göra som jag. Kryssa i den här. Då får man varje gång man avslutar ett möte så får man då chans att välja var någonstans den här filmen ska sparas. Då har man ytterligare lite koll på var det lägger sig. Det gillar jag själv. Då kommer det upp en sån här. Det känner ni igen. Man letar upp sin mapp på datorn eller skrivbord eller skapar en ny mapp. Gör gärna det. Och sen sparas filerna från inspelningen där istället. Det är väldigt bra. Och vad är det då som sparas? Jo, det är minst 3 filer varje gång. Den första här som heter Audio Only, precis vad det låter, det är enbart ljudet från inspelningen. Så inget mer än ljud. Den här är inget som du behöver egentligen. Det är en spellista. För att om man gör fler inspelningar i mötet så kommer det bli fler filer. För det här är nämligen den filen du vill ha. Zoom-0.mp4. Det är själva filmfilen med både ljud och bild i sig.
För det är så, när du spelar in i Zoom så kan du pausa och återuppta inspelningen. Då hamnar allt i samma fil. Då blir det den här, zoom0.mp4. Skulle du stoppa inspelningen i ett pågående Zoom-möte och sen starta en ny inspelning i samma möte, då får du ytterligare en fil som kommer att ligga här under som heter Zoom 1 och så vidare. Så att när man pausar en inspelning så kommer det i samma fil. Om man stoppar och spelar in igen så kommer det ytterligare en fil. Men det är de här som heter Zoom som du ska använda. Så att du vet. Och så kommer vi till den där. Breakout rooms. Det är om man ska ha lite gruppsnack helt enkelt. Och där kan man då, när du klickar på den som värd, så kan du då välja att skapa så många rum du vill. Och då visas här nere hur många ungefär som kommer att finnas i varje rum. Ibland kan det ju då stå också 3-4 i varje rum, beroende på om det är jämnt eller inte. Och där har du också möjligheten att låta Zoom slumpa alla deltagare till rummen. Väljer du det så får du själv manuellt tilldela varje deltagare till rummen. Och om du väljer den så kan du låta deltagarna själva välja vilket rum de önskar gå in i. Så om jag klickar på Create här, då får vi de här 4 rummen. Och då som standard heter de bara Room 1, 2, 3, 4 och så vidare. Så där kan du gå med muspekaren över och klicka på Rename för att döpa om dem. För det kan ju vara så att du, låt säga att du låter deltagarna välja själva. Ni ska prata om olika ämnen, olika trådar som ni vill ta upp. Då kan du döpa rummen efter de här olika ämnen till exempel. Och när då deltagarna ska välja rum så ser de vilket ämne de vill gå in och prata om. Den här Assign, det är där man klickar för att så ser det ut när du ska tilldela personer till de olika rummen. Så när du klickar på Assign så får man upp en lång lista här med alla deltagare. Så kan du kryssa i vilka som ska vara i just det rummet. Och så går man vidare till nästa rum. Något som är jättebra att inte glömma, det är under den här Options-knappen. Så finns det den här raden som jag har hört att det händer att man glömmer att man har kryssat i den. Och det är att man kan sätta en automatisk stängning på alla grupprum efter ett visst antal minuter. Och det kan ju vara bra. Så kan det vara så att nästa gång man har den så vill man ha en annan längre stund för att diskutera. Men då kommer den att stänga sig efter om ni har kryssat i den här. Så kolla så att den inte är ikryssad om ni inte vill att det ska gå med automatik. Och det är inte för man klickar på den här Open All Rooms som grupprummen öppnar sig och deltagarna kan gå in. Det händer alltså inte för man klickar där. Till slut bara några tips. Ha gärna datorn, ifall du har möjlighet, ha den gärna med fönster bakom. Det är inte alla som har möjlighet att sätta skrivbordet vid ett fönster, men om du har det så är det ju att föredra. För att då får du mycket ljus i ansiktet när du är på Zoom. Och mer ljus gör att bilden blir bättre, bättre kvalitet, inte så grumlig. Där kan du gärna lägga till någon skrivbordslampa också. Och när du sitter vid framför datorn så ha gärna kameran i ögonhöjd om det är möjligt. Det kan ju vara svårt att göra det med en laptop, men det går ju att bygga upp den med några böcker till exempel för att klara det. Och en annan sak är att om du använder headset, då ska det vara, headsetet ska vara precis under mungipan där, eller på den sidan om det går från det hållet. Där. Och det är lite konstigt här, men jag har gjort headsetet i form av ett ljus. Men det är för att symbolisera att
Du ska tänka på att det inte ska vara framför munnen. För att när du andas så kommer de här andningsljuden rakt in i mikrofonen ut till alla i hela rummet. Så det vill man absolut undvika. Så om du tänker dig att det skulle vara ett ljus istället. Då ska det vara där så att du kan prata utan att ljuset fladdrar för mycket eller släcks. Så kan man tänka. Om du har alla dina deltagare i sån här galleri, gallery view som det heter, så är det jättesmart att om till exempel den personen pratar, då kan du med muspekaren dra den personen upp precis under kameran på det här sättet. För att då ser det ut som att om du pratar med den personen så ser det ut som att du tittar på den personen mer i ögonen. Annars om en person som pratar och du har pratat med den som sitter långt ut i kanten, då ser det ut så här när du pratar med den personen. Nu överdriver jag lite, men du förstår. Så att ett trick är att flytta de här till den som pratar strax under kameran om man har den här gallery viewen. För att det ska bli en bättre närvarokänsla. Och kom ihåg att ditt ansikte ska verkligen fylla ut skärmen. Lycka till!